Hejsan på er och välkomna till en ny video. Idag hade jag tänkt göra en liten unboxing. Jag har köpt en stressboll som sitter här. Och när jag tänkte öppna den och så här. Undrar hur man öppnar den här. Det var ju enkelt. Den här sparar jag. Åh gud. Den ser ut så här. Oh my gosh. Vad skön. Oh my god. Love has no chin. Alltså gud. Alltså jag önskar att jag kunde känna på den här. Den är så sjuk. Undrar vad som är i den här. Kommentera gärna här nere i kommentarsfältet vad ni tror är i den här lilla bollen. Jag skulle jättegärna vilja veta det. Alltså, man så här kan klä in den här i godispapper. Alltså, gud, tänk att den här bara love has no gender. Be right back. I vissa videos här kanske jag pratar lite engelska, men det är så här för att jag har lite engelsk dialekt. Nej, inte sån, men alltså norska och engelska tror jag lite norsk dialekt. Alltså, inte bara men det är väldigt lite rar. Alltså den är så rar. Alltså, det är en kille. Det är en gutt i min klass. Och han är väldigt rar av sig. Alltså, han är skickligt läsen. Alltså, jag är skickligt läsen på att han går i vår klass. Alltså, vet du det? Men den här killen bra. Den här gutten bra. Eller jag bara, va? Han var bra. Jag var bra. Men alltså, guttar, de är så... Gutt är så jobbig. Alltså, jäntor. Ja. Yay. Och alltså, boys it's so special. Alltså de är so no special. I hate boy, men I love football. Hej då, hoppas ni gillar den här videon. Alltså det var en kort video. Jag ska försöka uppdatera lite mer, men hoppas att ni gillar den här videon. Så hörs vi i nästa video. Det kommer, just det. Ja. Ja, jag vill bara säga att det kommer lite bättre uppdatering. Typ en video i veckan. Men nu stoppar vi ner min lilla boll. Hej då!